Alla behöver svar på frågor ibland och är i behov av hjälp. Come Around erbjuder en webbaserad självbetjäning som ett stöd i den bemannade supportens dagliga arbete. Tänk om ni kunde anställa en medarbetare som gärna jobbade dygnet runt året om. Tänk om ni kunde anställa någon som kunde hantera tusentals ärenden samtidigt. Vi vill stödja supportavdelningen och era användare. Det är dags för en ny stjärna i teamet.